straffområdet. Kiwombe finns spelbar här. Släpper den rätt. Skjuter över. Bra dragning där, hittar ut på högerkanten till Henderson, kan bli väldigt farligt här. Söker inspel till Rexy. Jagas av Åkerlund, tillbaka till Wallin, Henderson. Finns det spelare in i straffan och det gör det! Henderson. Mållöpning av Rechi in i straffområdet. Frispark. Spelar man igång fort här. Återigen Henderson för Malbacken som driver framåt. Bra instick. Hittar ut på Rexy. Söker man inlägget där. Kan bli farligt! Som börjar 2-0. Här kan det bli ännu mer. Rechi, bra fördelat. Henderson ska skjuta en av spelare. Alldeles utmärkt. Rechi till Hallstensson. 3-0. Här går det. Omställningsläge, det är 3-mot-3-läge här. Bajramovic har ett spelbar. Och slut. Oj, vilket mål! Rexy slår undan. Bra nedtagning av Henderson. Henderson har höcket emot sig. Henderson rycker sig förbi. Henderson spelar in mot Wallin. Lätt höstsäsongen med vinster. Henderson. Rexy. Har Bajramovic med sig. Malbacken vinner bollen i ett farligt läge. Fortsätter framåt. Utmanar. Bergen fyller på vänsterkanten. Hittar inlägg mot bortre. Kan bli farlig situation. Rechi med en bra skarv. Finns alternativ i straffområdet längre in. Var hamnar den bollen då? Lite för långsamt där. Henderson igen. Har gjort det väldigt bra på mitten hittills. Hittar ut på vänsterkanten. Det är Bajramovic till exempel. Henderson. Hittar till Frisk.
Det är uppvaktad. I alla fall. Andersson tar sig ganska enkelt förbi till Lenius. Som hamnar hos Benediktsson. Eriksson slarvar på mittfältet. Hinner snabbt tillbaka. Henderson ut till Wallin. Kan man utmana till Lenius. Hittar Rexi som ska testa skott. Fortsätter att springa. Andersson mot Lofthammar. Rycker förbi. På utsidan. Spelar in. Mm.